Till en ny video. Det här är en mukbang. Jag sitter faktiskt i min pyjamas som by the way är jättegullig. Jag kan visa den mer sen. Men jag tänkte äta lite frukost med er, vilket jag inte har gjort. Och det här ska faktiskt bli ett projekt, för att jag har haft jätteproblem med min aptit i 4 dagar. Det som har hänt egentligen är bara att jag inte har kunnat äta på typ 4 dagar. Jag har ätit typ en macka på de här 4 dagarna. Och jag vet inte varför, för jag är alltid en människa som är väldigt, väldigt hungrig. Och även om jag inte är hungrig så är jag väldigt sugen på så här, typ sötsaker. Så jag ringde typ Kry, nu heter den här appen Kry. Och jag fick jättedålig så här, respons. Så jag rekommenderar inte Kry. Hon bara, du har magetarr. Jag bara, har man magetarr har man väl ont i magen. Hon bara, ah. Jag bara, men jag har inte ont i magen, jag kan bara inte äta. Hon bara, ah. Men du har magetarr. Jag bara, okej, alltså det sa jag verkligen. Så jag är verkligen inte hungrig just nu, men jag måste äta. Det enda jag vill är liksom vara hungrig på mat. Däremot fick jag tillbaka min aptit igår. Så igår kunde jag äta pasta och sånt där. Den här videon är ett samarbete med Chiquelle. Och jag tänkte att det kunde vara lite mysigt för mig att göra mukbang, för jag fick så mycket bra respons på min förra mukbang. Tänk att jag gör mukbang. Och lite däremellan så visar jag lite olika outfits från Chiquelle som jag filmade igår. Så jag kan börja med er att visa den första outfiten, inte pyjamas utan den första outfiten. Och den kommer här. Okej, det här är första looken. Det är den här vita lite skjortan. Jag har bara matchat det, jag kommer lite närmare nu. Jag har matchat det med lite guldiga smycken, ett par guldiga hoops, älskar guldiga ringar. Och sen de här jeansen sitter väldigt söta. Man kan även ha någonting kroppat lite tajtare till också. Men jag tyckte det var fint med den här. Och de sitter jättebra där bak. Och vi är tillbaka. Äter, om ni kanske undrar vad jag äter. Jag äter såna här trekantsmackor med ost. Och ett glas av boy. Så det är jättegott. Någonting som jag kärpen med min röst. Någonting som jag verkligen har älskat de senaste dagarna är Meghan Trainors nya låt. Så jag tänkte att ni ska få höra den lite. Grejen är med Meghan Trainor är att hon är definitionen av en kvinnlig, alltså boss. Alltså hon, hennes låtar, hennes texter är bara så jäkla allmänt, alltså såhär bossiga. Alltså jag tycker att de är så himla himla bra. De är verkligen så här girl power, fattar ni vad jag menar? Och de är såhär vissa låtar, ni vet, som man lyssnar på, typ såhär men typ, ni vet, många såhär rapplåtar. Eller typ så vissa svenska låter man bara tycker att själva rytmen och hela liksom låten i sig är väldigt bra. Men texten suger. Alltså förstår ni vad jag menar? Så hennes låtar tycker jag är så jävla bra. Sen så är jag en annan, så hon är min såhär girl crush just nu. Åh gud, alltså jag är typ mätt, det här är inte alls bra. Jag måste töja ut min magsäck nu, så nu kämpar vi. Förresten, här är outfit nummer 2 ifrån Chiquelle. Okej, det här är outfit nummer 2. Lite somrigare, lite vårigare. Jag älskar den här jackan. Vad tycker du? Jag älskar också jackan. Ja, jackan är så jäkla snygg. Mm. Och den är perfekt att ha, men typ som nu, lite, det här är verkligen sommarfärg, vårfärg. Toppen är jättegullig. Jag kan ta av mig bara lite grann så ni får se. Nu har det inte så här jättevarmt. Men så här ser toppen ut. Jag har bara matchat det med liksom lite guldiga smycken och samma sak här, guldiga hoops. Och sen där bak, vi var lite osäkra på om man skulle knäppa den så som vi gör nu. Eller man bara ska låta den hänga typ så här. Men det är väl liksom smaksak och man kan liksom ändra. Det är inte så här adjustable band så, utan de här knyter man upp knuten och gör, och hur långt det är man vill ha toppen. En annan som jag älskar, som jag tror att många av er har fattat om ni har tittat mina New York vloggar, är självklart ingen mindre än Dua Lipa. Hur säger man hennes namn? Dua Lipa.
Dua Lipa. Hennes texter och låter också så här så jävla bossiga. Och hon tycker jag verkar som världens coolaste tjej. Så de två älskar jag. Vad händer annars då? Vi håller ju på poddar. Så om ni vill höra lite mer så här hemligheter och sånt, kan ni lyssna på vår podd. För er som inte vet vad jag pratar om, eller för er som redan vet vad jag pratar om, har jag och min bästa kompis Tilda en podd som heter Kickstart. Släpp ett nytt avsnitt varje måndag. Har tagit en liten paus nu bara för att det blev problem med resor och mickar och allting. Och där pratar vi väldigt öppet om men sex, kärlek, kompisar som är elaka. Vad gör man om man inte vill vara vän med en kompis längre? Hur får man en kille? Sådana där saker. Så där finns alltid länkar högst upp i beskrivningen om ni vill höra lite mer så här rått utifrån vad jag säger. Så lyssna på det. Men det som har hänt är väl att jag sa det va på... Jag tror jag har sagt det i en video här att jag har haft en olycklig kärlek. Nu är så här, de är inte varma längre. Jag hade en olycklig kärlek på en kille som jag absolut inte kan prata om egentligen. Alltså egentligen vill jag ju bara berätta allting för er som hände i mitt liv. Men jag vill ju inte att de personer det handlar om ska få reda på det, förstår ni vad jag menar? Typ den här olyckliga kärleken. Egentligen vill jag bara berätta för er vem det är och varför jag inte är olyckligt kär. Alltså jag har aldrig varit kär så, men lite såhär smått förälskad, om du kör med det. Jag ville kunna berätta varför jag inte är det också. Jag kliade mina fingrar. Vi får se, jag kanske gör det sen i podden. Jag kanske bara skiter i om man lyssnar längre. Men ja, det är i alla fall släppt nu, så det känns ju väldigt skönt. Men jag har gått vidare. Släppt det. Träffat andra killar som också varit minst lika trevliga. Då var det dags för outfit nummer 3. Okej, här är outfit nummer 3. Ja, tror det. Ja. Och jag tycker den är jättesnygg. Alltså det här, jag trodde, alltså det här är normalt. Jag brukar inte ha så mycket såna här byxor. Men det här kanske är min nya grej. Jag tyckte de var jättesnygga. De sitter alltså verkligen alltså som en smäck. Sitter jättebra. Vad tycker du? Mm, de är skitsnygga. De är jättesnygga. De är så high-waisted. Jag älskar high-waisted. Har alltid high-waisted oavsett vad det är för byxor. Och sen den här toppen, jag är helt kär i den. Alltså tänk vad söt. Nu till vår med bara ett par blåa jeans. Eller typ som jag har nu. Eller typ i sommar med ett par nice höga jeansshorts eller jeanskjol. Vad tycker du? Jag älskar toppen. Ja, ah, jag älskar toppen. Och jag älskar byxorna också. Mm. Så det här var en riktigt bra outfit. Och jag skulle rekommendera att ha liksom lite så mycket som går ner eftersom den är ganska liksom urringad. Och man kan ha den utan BH. Och jag ska ha också den här guldiga hoops. Blåser det mycket här? Mm. Carola. Vad går det? Fångat. Fångat av en stormvind. Det kommer komma upp en video snart på min kanal också som jag tror kommer bli så kul. Jag har sagt det här också tidigare i någon video, men jag har haft tid för att spela in den, för att Tilde måste ha med mig att spela in den. Jag ska göra en spill your guts och fill your guts. Så hon kommer ställa så här jättebrutala frågor till mig som handlar om mig i mitt liv eller något sånt. Alltså inte så här, vad heter, varför heter Napoleon Napoleon, utan liksom så här frågor om mig, till exempel såhär vem var den senaste du hånglade med och hur var det? Och då antingen måste jag berätta, eller så har jag ett jättestort bord, eller ett litet bord med äcklig mat, så jag måste ta någon av de sakerna och äta. Så jag tror att det kommer bli så jäkla kul. Här kommer outfit nummer 4. Okej, outfit nummer 4. Samma byxor, fast den här blåa skjortan, det är samma som den första vita, bara den här är blå. Och jag tänkte att det skulle ha fint med mina ögon. Jättefint. Men så jag har ingenting i den här färgen tidigare, men jag tycker att den är ganska liksom härlig och vårig. Jag kan tänka mig också att det är väldigt snyggt under den där vita jeansjackan. Mm. Gillar du den här outfiten? Mm. Ja, yeah. Nice. Okej, outfit nummer 4. Eller 4-5. 4-5. 5. 5. Det här är min favorit outfit hittills. Jag har den här klänningen som är alltså så jäkla snygg. Jag vet inte om ni ser, men man får väldigt så här lite smal midja. Går ut här, jag tycker den passar min så här kroppstyp. Och den sitter liksom, jag har parat det med den här jeansjackan som jag älskar. Och så här så liksom, ni ser, alltså den sitter liksom alltså som en smäck. Och sen älskar jag att den är liksom rak här och har spagettiband. Vad tycker du?
Den är skitstig. Och sen med den här på. Och så var det Gabby som gav det tipset att om man har så här nu på ett par sneakers, så blir det väldigt så här casual. Och har man liksom en slik hög tofs, blir det väldigt så här lite mer festligt. Om man har med typ ett par klackar och en slik tofs, så här vårfest typ. Vad är det mer som händer då? Okej, idag är det den 8 april. Så det som händer mer är att jag åker till London den 29 april. Det roliga är att jag har bokat, jag köpte den här resan till Rebecca. Så jag tror inte ni har sett henne så mycket på min kanal, men Rebecca är i alla fall en av mina bästa kompisar. Jag köpte henne en resa till London i 18-årspresent. Så vi ska åka till London den 29 till 30 april. Och det låter jättekort, men vi kommer dit den 29 klockan 9 på morgonen. Är där hela dagen. Festar, sover, går upp tidigt på morgonen dagen efter. Och så åker vi hem klockan typ 11 på natten. Så, eller på kvällen. Så vi har liksom två hela dagar. Det blir samma sak som om man åker typ 3 dagar, bara att man kommer sent igen själv. Förstår ni vad jag menar? Alltså grejen är att nu börjar jag verkligen bli mätt. Mm. Men väldigt gott. Det som händer nu också är att jag ska jobba om 55 minuter. Så det ska bli skitkul. Jag gillar verkligen att jobba. Jag tycker det är roligt. Jag enjoy my job. Okej, okay, outfit nummer 6, 7, jag vet inte. Det här är... Vilken osexig dans. Nej, men det här är blazerklänningen. Och jag dör, vad snygg. Hur sexig är inte den här? Och om man liksom vill vara mindre sexig så kan man bara ta säkerhetsnål, stänga den. Eller ha bralett under. Så ja, den här är lite mycket och den här är perfekt om man ska ha lite fin. Och det är riktiga fickor, vilket är bra. För ibland kanske man inte vill ha med sig väska och då får du plats med... Med telefon och lite mer saker här. Och så bara matchat det med ett par black heels med en liten rad text. Jag kan berätta lite snabbt om mitt påsklov. För att det som jag har gjort är inte ute och varit och resa. Utan som jag brukar göra, utan jag har varit hemma. Och jag har festat och haft kul med mina kompisar. Jag har umgått med Mana och andra kompisar. Mycket information. Vad har jag mer gjort? Jag har börjat kolla på världens bästa serie som heter Dynasty. Den har precis kommit ut på Netflix. Och den är så bra. Jag ska försöka berätta om vad den handlar om. Utan att låta ointressant. Men det handlar om en jätterik familj som har, jobbar med så här olja. Ni vet, oljan på i världen. Tror jag. Om jag inte säger fel nu. Ja, de jobbar i alla fall med att skapa olja. Typ. Så de är en jätterik, liksom en oljekejkfamilj. Och så handlar det om massa så här intriger och draman som händer i den där familjen. Alltså det är så bra. Det är typ en blandning av Riverdale och Gossip Girl. I ett så här fett hus. Ja, det är i alla fall sjukt bra. Så gå in och titta på den serien. Jag recommend, recommend. Självklart har jag en rabattkod till er. Så att om ni vill ha någonting av det som jag har fått hem, så använder ni koden Louise Spring med stora bokstäver, så får ni 15% rabatt på Chiquelles hemsida. Så gå in och shoppa loss. Och om ni vill vara antingen en pyjamas eller jeansjackan eller flerklänningen, så bara använda min rabattkod så får ni rabatt. Jag får mycket frågor också om jag har någon pojkvän. Inte för att jag egentligen vet varför det intresserar er så mycket. Och nej, det har jag inte. Letar inte efter någon heller. Ja. Alltså jag har inte så mycket mer att säga. Jag gillar att vara singel. Testa på att jag sett låter så. Nej, men träffa lite olika killar så att jag vet liksom vad för typ av kille jag vill ha. Förstår ni vad jag menar? Testa på lät verkligen så jävla fel. Jag kan inte säga det där. Jag tror att min kille är amerikansk eller engelsk. Min kille, jag har ingen kille än, men ni fattar vad jag menar. Jag skulle nog vilja ha en engelsman. Men inte utseendemässigt, utan typ personlighetsmässigt. Jag tycker engelsmän är väldigt här, trevliga och charmiga och gentlemän och allt sånt där. Och sen så gillar jag typ amerikanska basketspelare till utseendet, och nu förstår jag mig. De är ganska nice. Men okej, okay, nu
börjar min mat försvinna. Jag har typ ätit upp allting. Och sista outfiten är ju självklart den här pyjamasen. Jag ska försöka visa er lite smidigt. Den är, okej vänta, jag tror jag måste gå ner först. Vänta, så här. Så här ser det ut. Den är också så här Blair Waldorf pyjamas. Har byxor till. Oj, nu såg man typ hela mina bröst. Sorry. Men ja, det var det sista plaggen. Glöm inte koden nu. Även om jag precis sa det. Men glöm inte koden Louise Spring för 15% rabatt på hela Chiquelles hemsida. Så gå in och titta där. Nu måste jag byta om. Och vad är det? Jag har klippt lugg. Jag vet inte om, eller lugg och lugg. Jag har bara klippt min lugg lite kortare. Typ som det var i somras. Nej, men nu så ska jag mata överallt också. Nu ska jag ordna mig och sen ska jag jobba. Men ni får ha det så himla bra. Jag hoppas att ni gillat den här mukbangen. Delat med mig av lite smått och gott. Vi ses i nästa video som förmodligen är en fill your guts or spill your guts. Puss puss.